Ja men tjenare, det är jag som är och det är jag som är Mo och det här är vår YouTube-kanal. Välkomna till den här videon, lägg av och putta på bordet för att flytta på kameran. Oj. Oh. Det här är en get ready with us. Ja. Oh. Vi tänkte prata lite och sminka oss och sådär. Det var lite kul. Ja. Oh. Ja. Oh. Nu går vi bra. Tack så jättemycket för 100 prenumeranter hörni. Ja, verkligen tack så mycket. Jättekul. Det var krånglig sminkning istället. Vi har 113 prenumeranter nu så att nu har det växt snabbare, snabbare takt än någonsin. Växer exponentiellt. Ja. Ni vet vad det betyder. Vi har ju gått natur så vi vet verkligen. Nej. Och det kändes så fan. Ja. Nej. Mm. Mm. Idag så ska vi ju till Skara Sommarland. Faktiskt. Ja. Mitt jobb. Exakt. Alltså jag ska inte jobba utan vi ska vara gäster i parken idag. Yes. Får vi testa på och se hur servicen är. Det är nog att ha. Ja. Antagligen inte. Vad är det för något jag har här under mitt öga? Vet inte. Är det någon bett av något slag? Ja, eller så är det bara... Alltså, bett ut. Ja. Ingen finne här i alla fall. Nej, men det kan vara typ en liten bristning i huvudet eller något. Ja. Man vet inte riktigt. Jo! Vi ska göra här liksom en liten update-video. Nu har vi ju bott ihop i 2 veckor. Ja, just det. Det är viktigt här. Vi tänkte att vi kanske kan så här dra lite fördelar och nackdelar eller någonting och vad vi så här utvärderar de 2 veckorna. Ja. Alltså jag tycker det funkar väldigt bra. Ja men man trodde så här innan att det skulle uppstå typ massa problem eller man liksom hör typ. Mm. Men vi kände väl varandra så himla bra ändå så att... Ja, precis. Och sen så är ju inte vi så rädda för att säga om det är någonting heller som man funderar på. Nej. Och sen så är vi heller inte liksom kräsna med att ja, det måste vara på mitt sätt och liksom. Nej. Just så här. Nej men i alla fall inte är jag så med dig. Nej. Nu så det passar jättebra att bo ihop. Verkligen. Sen så har vi ju bara bott i 2 veckor så man vet ju inte om det kanske händer något mer. Jag vet inte vad det skulle vara så här. Nej, det är typ svårt att föreställa sig nu vad som skulle kunna hända. Mm. Verkligen. Men annars tycker jag det är så här, dela upp så här hushållsgrejer man måste göra bra. Ja men alltså det känns inte svårt att dela upp det för det känns som att det kommer ganska naturligt. Ja vi bara liksom. Gör lite så här inte bråka om det. Men det är också så här, det får inte bli att vi gör. Nej. För jag menar, vi har ju bott här i 2 veckor nu och tycker att vi har delat upp det bra under 2 veckor. Ja. Men det är bara liksom, så länge som man, jag tror att det är viktigt att man fortsätter så här, prata med varandra bara. Ja, och inte bara så här. Jag och menar, inte gå och tjura om det är någonting man tycker är fel, utan nej. Att man säga det istället. Verkligen. Men det tycker jag att vi är ganska bra på. Ja. Och vi har tänkt filma en så här apartment tour. Snart. Men det är inte riktigt helt klart, det är roligt att göra det. Ja, det är klart. Men man känner att man har fått allt på plats liksom. Typ det, det är en tvåa, så vi delar ju rum också. Och det är liksom inga problem. Nej. Vi ska ju sätta upp en avdelare så man får typ varsitt rum. Det tänkte jag på när vi la oss igår. Ja. Vi köpte ju bara 2 gardiner sådär loser. Tänk om inte det räcker över hela väggen. Ja men det gör det. För att gardinerna är 1,5 meter var. Mm. Och rummet är ju inte mer än 3 meter. Det är sant. För det är snyggt om det är lite så här. Väck också om det ja, var helt sen bra. Ja, precis. Sen så har vi ju... Vi har tänkt att ha lite så här... Rutiner. Ja. Nu, men nu när vi bor ju båda gillar ju att träna. Ja, precis. Och, eller jag har ju dansen. Mm. Som jag vill vara stark i. Eller liksom ja. Så bra som möjligt. Jag ska ju tävla och sånt nu i höst. Och du har ju bara gym. Ja, du har ju också dina mål och då är det liksom ganska bra. Jag ska skaffat gymkort också och vi bor ganska nära ett gym. Ja, det tar ju typ
4 minuter att gå kanske. Ja. Och nu 2 månader i rad har vi varit där på morgonen. Mm. Och det är jätteolikt med att upp och träna på morgonen. Men det är jättebra att göra, jag är jättestolt. Jag är verkligen ingen morgonmänniska. Nej. Den där. Men jag inser det verkligen att men, man är oftast inte morgon. Kolla vad är det för, det här är inte smink, det här är fläck i min hud. Mm. Du är väldigt rörd. Kolla vad det är en blippa, verkligen buktar ut. Undrar vad det är för något. Ja, men jag har insett att du, typ, om du lägger dig sent, du är ju inte så trött på morgonen ändå. Nej. Oftast, fast du kan nog vara det kanske. Ja, men det kan. Idag var det ju du. Men om jag lägger mig i tid är inte jag så trött på morgonen. Så att man kan faktiskt, om man spår tillräckligt mycket med sömn så kommer man ju upp. Ja, men för jag tror att jag har någon slags här väckarklocka bara i mitt huvud. Ja. Som säger att nu är det dags att gå upp. Och dags att vakna till och sånt. Även om jag inte har sovit så länge. Nej. Så vet min kropp typ vad klockan är. Ja, du är liksom inställd på att gå upp då oavsett hur mycket du har sovit. Ja. Medan jag kanske mer har det här, du ska sova så här länge. Och också olika varje gång beroende på hur mycket jag har sovit nätterna innan och så här. Ja, precis. Men, vad ska jag säga? Jo, sen har jag så svårt att somna på kvällen ofta ibland. Om jag inte är jättetrött. Jag har svårt att vara ner liksom. Så det ska jag försöka förbättra. Vi borde sätta oss ner och planera en ordentlig morgonrutin och en ordentlig kvällsrutin. Mm. Ja, för att jag ska egentligen, jag tror jag ska inte hålla på med liksom mobilen och datorn och sånt. Efter 10 har jag tänkt, men det har jag gjort ändå. Jag är ofta så, ja men jag är så här, jag är pigg och liksom typ taggad på kvällen och då vill jag så här kolla upp grejer och typ så här titta på grejer eller så här, jag vet inte. Kolla på YouTube och sånt och typ så här, hitta inspiration till grejer jag vill göra men som jag ändå inte kan göra på kvällen för att det är kväll. Men typ som, jag skulle typ kunna planera en träning och kolla på träningsvideos ser vi på kvällen liksom. För då är jag så taggad på det, men det är inte bra i alla fall. Nej. Men så det var, det jag tror att det kan vara bra för dig det här med inga skärmar efter klockan 10. För att jag blev medveten om det igår när jag så här la ifrån med datorn typ 10-11. Jag somnade säkert 11:45 eller någonting. Jag hade ganska hög puls och jag var så uppe i varv och jag kunde inte slappna av. För det är skillnaden på det med att jag kan hålla på med datorn och sen så är jag liksom, jag somnar direkt ändå. Mm. Det kan jag också om jag liksom håller på med datorn tills jag blir trött. Mm. Men jag var inte trött då för att jag hade sovit bra natten innan och det är så här. Om jag sov, för då hade jag lagt mig tidigt och sen gått upp tidigt, men jag hade ändå fått typ 9 timmar sömn natten innan. Mm. Och jag vet inte om, jag tror det kan vara för mycket för att kunna somna kvällen efter. Mm. Eller om jag liksom varvar ner kanske jag kunde somna till. Får liksom experimentera lite. Ja. Jag menar, det måste ju ändå vara skillnad på att sitta och hålla på med datorn och typ se en film innan man går och lägger sig. Om vi skulle titta på film typ på tv. Ja. För då är det inte så att du sitter och taggar på olika grejer. För jag tror att det är det som problemet är. Det är inte själva skärmen. Utan det är vad du gör på skärmen. Ja. Fast samtidigt tror jag det är skärmen också. För den har man ju så här läst massa forskning om att ljuset i skärmen är sånt där ljus som lurar hjärnan att det är dag. Och då tror den att man inte ska sova. Ja. Sen påverkar det där. Men har du night shift på? Sånt där gult ljus? Nej, jag brukar inte ha det. Men på datorn kan man inte ha det. Jo, aha. Det tror jag i alla fall. Eller så hade jag inte. Ja, men jag tror ändå inte, jag ska borde så här. Jag vill ju läsa böcker och sånt. Men jag gör aldrig för att det är typ så här. Men datorn lockar mer. Ja. Eller det är så här snabbare och lättare underhållning. Ja. Typ. Att läsa är nästan, det är ju typ lite jobbigt.
Ja. Jo, men det är ansängande på ett helt annat sätt. Och därför tror jag det är jättebra på kvällen. Då slappnar man av och så blir det lite jobbigt och då sover man. Men vi skippar så här mascara och sånt, va? När man ska bada. Sen så undrar vi också lite, eller jo, vi ska ju ha en Q&A någon gång tänkte vi. Så ställ jättegärna frågor till oss i kommentarerna eller på Instagram eller var som helst. Vi länkar vår Instagram i beskrivningen och ja. Så kommer den även upp typ här på skärmen kanske. Ja. Men ja, det tänkte vi kunde vara lite kul. Också lite så här, vad vill ni se på kanalen? Vad har ni tippat bäst? Vi har ju hållit på här lite mer än 2 månader nu ordentligt. Så vad som har varit bäst och vad som har varit sämst och så där. Jag är hungrig. Men jag fattar inte hur vi är hungriga hela tiden. Jag vet. Jag vet inte vad det är som händer. Men det är som att vi är obalans med mat. Att man aldrig riktigt blir mätt typ. Så är man hungrig hela tiden. Ja, det är jättekonstigt. Sen tror jag att jag, för mig i alla fall, jag äter lite. För nu är jag vegan. Det är inte jag riktigt alls. Eller, jag är inte det. Men jag äter ju det här i lägenheten. Så jag äter ju väldigt mycket veganskt. Men jag tror det att man kan äta mycket större portioner då. Och det gör inte jag. Jag äter lika mycket som jag är van vid. Så typ tror jag det med att jag ser... Alltså hjärnan tänker att det är liksom den storleken som jag brukar bli mätt av typ. Och då, men därför blir jag hungrig så snabbt. Men så är det verkligen. För det har jag läst massa om. Att, alltså kött och sånt det är mycket... Mycket mer kalorier packade i mycket mindre bitar. Så att av veganmat måste du äta mycket mer för att få i dig samma mängd kalorier. Det är asbra egentligen. Ja, men det är skitbra. Men det blir ju en jobbig omställning för hjärnan att göra. Inte för kroppen tror jag så mycket. Utan för hjärnan att tänka att nu blir jag mätt liksom. Jag är ganska taggad på höst. Ja, alltså jag tycker det ska bli mysigt. Men för det är så här, jag gillar ju egentligen sommar och sånt mer, men när det är så här halvdåligt väder och så där, då kan det lika gärna vara höst. Mm, men det håller jag med om. För att det är så här, jag gillar... Men hösten känns ofta som en så här nystart lite, tycker jag. Ja, men det är ju egentligen början på det nya året, känner jag. Ja, bara för skolan igen börjar då eller någonting. Ja. Men, nej men det är så här nya, alltså alla höstkläder som kommer in. Det har alltid varit så att man typ så här hoppat lite inför skolstarten. Eller såhär, när man var liten med mamma och jag gick och köpte liksom lite nya kläder till skolan. Man, så jag tycker det är så mysigt med så här höstlöver. Och såhär, inre hus och såhär. Jag föreställer mig alltid att man ska så här, sitta inne med någon så här kopp. Och så filt och så läsa en bok typ. Ja, eller så tända ljus. Det gör man ju aldrig. Alltså är inte, nej, det jag sett. Nej, inte på det jag sett. Gud, jag har tagit så mycket highlighter. Det får vara. Och så mysen där snart. Vad är det mer som man gillar med hösten? Halloween. Ja, men det är att jag gillar hösten så mycket mer än vintern. För att... Ja, men det är så här. Halloween kommer. Och sen är det jul. Jul är för sig på vintern. Men det börjar ju redan liksom upptagningen för jul. Redan på hösten liksom. Typ i november och sånt. Och sen är det jul. Sen, det då tråkiga vintern börjar. Ja, och då åker vi till Asien. Ja, det är så perfekt. Och så kommer vi hem när det börjar bli vår igen. Mm, det, alltså det är så bra. För då missar man hela den jobbiga tiden. Ja, men du måste testa att åka skidor någon gång alltså. För att jag menar, jag gillar ju inte heller det vanliga vintern. Men åka skidor är jättekul. Alltså slalom eller utför, vad man säger. Ja. Men för att, alltså, du gillar ju så här fan. Typ, jag tror säkert att jag skulle, men det är en sån grej som min familj aldrig har gjort. Nej.
Och vi kan inte såhär, om jag pengar efter att igen, typ i mars där hyra någon stuga någonstans. Ja, det skulle vara nice. Jag ska vara hemma med min maskara. Mm. Och jag lånar din sån här snea. Men vadå? Din sån här man kan ta concealer med. Eller jag tar någon här. Det var lite concealer kvar i den. Men vilken då? Nej men du får ta en annan. Jag vet inte. Jag har ingen till lika. Vad spelar du för roll här? Man kan ha massor av bakterier. Okej. Den får du ta. Jo. Så här. Men du är bra. Alltså folk som följer oss. Som inte känner oss liksom. Ja. Undrar vad de har för uppfattning om oss. Ja, vad har ni för uppfattning om oss? Ja. Ni som inte känner oss personligen. För att det är klart att man visar ju sig själv på YouTube. Men det är ju ändå liksom inte hela bilden. Nej. Såklart. Det går ju liksom inte. Nej. Det var så himla gott kaffe nu på morgonen. För Mo har en så här, eller det är hennes föräldrars gamla typ espressomaskin. Och då kan man göra latte för att då gör man så här espresso och sen så gör man mjölk. Och jag älskar den mjölken. Mm, som har kaffe. Den är så lite söt. Ja. Så att det blir liksom lite, det blir inte bara vanlig mjölk typ. Men det blir så krämigt och gott. Jag tror jag tycker om sojamjölk mycket mer än mandelmjölk. Mm. Jag gillar inte den marsipaniga smaken som blir. Men jag tycker inte ens det smakar marsipaniga. Jag tycker inte det alls. Fast alltså inte, när jag åt med müsli smakar inte det. Nej. Men när jag äter harig kaffe smakar det. Mm. Så det gillar jag inte. Nej men då är det bättre att vi köper. Nästa gång kan vi nog testa Oatly. Eller så här mandel. Va? Rismjölk. Havre. Ja. Havremjölket har i kaffet. Mm. Vi har köpt cashewnötmjölk också nu. Mm. Som vi ska testa. För nu är mandelmjölken alldeles strax slut. Jag börjar bli fett trött. Mm. Jag... En sak jag tycker är svår är att jag vill filma mer vanliga videos då man bara säger om vi gör upp en bakgrund, sitter där och gör och pratar någonting. Men jag tycker sådana videos är så svåra att komma på. Ja, det är jättesvårt. För att ofta så behöver man ju göra någonting som blir intressant att kolla på liksom. Exakt. Eller så här, antingen en tutorial eller liksom en vlogg eller man testar någonting typ. Eller en challenge typ. Så här, typ en hall eller någonting. Men jag tycker inte hall är så kul att kolla på. Så alltså, jag vet inte, vi kommer inte ha råd att shoppa massa typ, så här, på en gång. Ska vi liksom ha en hall när vi har handlat mat typ? Eller? Det kan faktiskt vara ganska mysigt. Ja, för sig. Jag tänkte först att det skulle vara jättetråkigt och knäppt. Mm. Men jag kommer att tänka på, jag skulle tycka det var kul att göra en så här. Challenge, du vet när man ska ha vatten i munnen och titta på varandra och inte skratta. Ja. Det ska vara kul. För det känns som en sån här knäpp video som vi kan göra. Ja. För då kan man ju sitta här och så bara sprutar det vatten i hela golvet. Men det är så här knäppgrym med oss, för att ibland är vi bara... Eller så här, knäppa i våra videos. Så ibland, nu har vi varit ganska seriösa i den här videon. Ja, det har vi. Men vi är sådana, vi är ganska blandat. Ja, det beror väldigt på så här, vilket humör. Mm. Typ såhär igår. så var hon såhär iväg på dansskolan och så stod jag i köket och lagade mat. Så såg jag att hon kom såhär utanför fönstret hem igen. Så öppnade jag fönstret och så bara... ropade ut och svarade... liksom då hälsade vi som... Ja. Vi vet inte vad. Konstiga djur typ. Ja, jätteroligt. Men någon video som jag tycker skulle vara jättekul att filma... Mm. En meteorvideo. Ja. För att vi gick ju natur som jag sagt något som helst. Ja. Och det är så roligt att vi typ skryter om hur kom vi typ till hård. Nej, men jag kan inte så mycket med vi. Men det är ändå coolt att säga att man har gått något. Ja. I alla fall. Då hade vi som gymnasiearbete meteorer. Det är ju stjärnfall. Det är som inte vet. Och... Det är såhär meteoring då, det betyder att det liksom, ja men det är en massa stenar i rymden så här som bara ligger så och sen så kommer jorden in i dem så här och då blir det en massa stjärnfall på himlen på samma gång. Mm, meteoring. Eller alltså då är det kanske typ 2 stjärnfall i minuten, det är inte liksom alla bara, utan, men det är 8 liksom. Ja. Ja, så man kan se upp på 100 stjärnfall i timmen typ. Ja, det är lite olika, det infaller liksom
flera gånger per år, sådana meteorregn. Och det vore kul att sätta mig i ett sånt meteorregn någon gång och typ så här. Ja, och se om man kan filma det för det första. Ja, det är mörkt ute. Ja. Ja, men vi lägger in lite så här frågor under hela videon. Så ja. Om ni inte har sett dem uppe i hörnet här nu, så tryck där så har vi massa frågor där. Liksom där vi, vill ni se den här videon? Vill ni att vi gör här? Blablabla, vad har ni tagit upp i den här videon? Exakt. Så svara på alla dem. Så hjälper det. Så ser vi om ni vill se en meteorvideo till exempel. Exakt. Eller någon annan som vet. Någon sån här vattenchallenge med vatten i munnen. Ja. Och vad vi nu mer har sagt. Och ja, det var väl allting vi hade för den här videon egentligen. Det här var bara en så här sitta ner och prata. Oj, vi måste bussen går om 20 minuter. Ja, ja, vi ses. Vi ses i nästa video. Loser. Nej, på din dator. Ja.